Hej och välkomna till dagens samtal i det offentliga rummet. Idag kommer vi ta en titt på vem som styr och ställer. Vem för samtalet och vem följer? Är det verkligen du och jag som avgör vad som är viktigt? I dagens första inslag möter vi Kenneth. Det är anledningen att jag inte går dit längre. Ah, det var inte så smart. Ja. Det du gjorde förra hösten då? Det var inte heller så jävla smart. Ja, du menar den där hjältegrejen som jag iscensatte då, ett våldtäktsförsök då förra hösten? Ja, det var ju som sagt förra hösten, och jag är betydligt klokare nu alltså. Fan, det har ju gått ett halvår nu ju. Ja. Nej, vad fan, det var ju Nylén som liksom tyckte att jag skulle göra en sån där grej som hon skriver om. Det ser ut som att det är någon som flyter där ute i vattnet. Åh jävla! Ring Aftonbladet! Aftonbladet! Ring Aftonbladet!